jätteviktig dag imorgon. Förstår du det? Ja. Inte för dig kanske. Men för mig. Petar du mitt hår? För att du var ful? Nej, jag skojar. Nej, det var inte. Nej, men... Hej. Hej. Hur gammal är du? 18. Är du 18? Ja, men... Hur gammal tror du vi är? Ja, det vet fan. Nu blir det mitt om. Aj! Du behöver inte klä av mig kläderna. Nej. Jag vet att du vill se. Nej, skojar. Ta på mig tröjan igen. Kan du göra det? En hon. Ja. Aj. Vad gör du? Jag ska dra den här. Aj! Jag ser mosade. Men varför är det så många jävla utlänningar här? Mm-hmm. Give it good. Hon är jättenöjd alltså, det är sjukt. Det låter som en gräsklippare. Polish people. Yo, have you seen some Polish people? Mm, du är svensk. How do you know that? För att jag vet det. No, but is it that because it's like fucking I stole it from a car, yeah? Du är fortfarande svensk. Huh? Du är fortfarande svensk. What do you mean? Du är svensk. I'm bring up Google Translate. Wait a second, my friend. You are Swedish. What am I? Swedish. I'm not Swedish, bro. I'm not Swedish. Yes. You are. Wanna see my cock? No. Det är klart man fattar det liksom. Du får stå här. Men du ska vara med. Ingen snack om saker. Hej. Jag vet inte. Adam. Nej. Du får inte alls hjälp. Aj! Du river mig på tutten, du märker det va? Släpp ut han, det räcker. Kenta konfot. Sandra tutte är gosig. Har ni märkt? Släpp ut han, det räcker. Yes, det är jättestiligt. Va? Va? Där är han igen. Jag hår i munnen, sluta. Det är från dig. Yeah. Gillar du min tutte? Ja, mår du? Bra. Jag var så snäll. Jag var så snäll och biter i ditt öra. Hej! Oj, han var inte svensk. Jag trodde det. 3 negrar i samma bild. Oj, klia. Ja, något så in i helvete. Släpp ut han, det räcker. Nej. Vilket i. Förlåt. Jag ska bara lägga mig ner. Aj. Släpp ut han, det räcker. Dubbelhaka deluxe. Oj, förlåt. Förlåt. Tjena. Hej. Fikat. Tack. Släpp ut han, det räcker. Så. Släpp ut han, det räcker. Och sätta på den. Larsson, tvärbäng. Vänta. Nej, men sluta. Jag ska... Pang, pang, pang. Jag vet inte. Ta inte min patte. Larsson, tvärväng. Släpp ut han, det räcker. Släpp ut han, det räcker. Släpp ut han, det räcker. Tar du min tutte? Det blir pengar för det du. Jag ska ha pengar för det. Du. Jag ska ha cash för att du tar på min tutte. Du tar på mig. Inte okej. Du får inte göra det. Du får fråga först. Hallå du. Du får fråga om du får ta på mig. Larsson, tvärväng. Mhm. Släpp ut han, det räcker. Släpp ut han, det räcker. Släpp ut han, det räcker. Jag sa ju att du var svensk. Jag sa ju att jag var svensk. Jag ser ut... Vad ser jag ut som? Elvis, eller hur? Ja. Du är lik han. Elvis stories, eller hur? På Instagram. Nej, jag tittar inte på han. Jag är 18, varför skulle jag titta på 05? What the fuck? Är du 18? Ja. Eller man såg ju på boobsen, då var jag ganska stora faktor. Åh, kissmisse, vilken middag. Larsson, tvärbild. Släpp ut han, det räcker. Släpp ut han, det räcker. Släpp ut han, det räcker. Skulle han tops? Jag skojar. Nu tog jag med det bara. Kenta Kofot. Pang, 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 pang. Larsson, Tärväng. Någon gillar ju mig, men ser ni det? Det räcker. Nej. Vad säger du, Molly? Ska vi gå och lägga oss? Säger du det? Nu är Ludde snäppare. Släpp ut han, det räcker. Larsson, Tvärbäng. Molly heter hon. Larsson, Tvärbäng. Ja, Ludde är lite som han är. Pang, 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 pang. Men det är inte den jag menar. Släpp ut han, det räcker. Släpp ut han, det räcker. Vad fan gjorde han med läppen? Nej, gör inte om det där. Tack. Släpp ut han, det räcker. Nu har du fan fått asmycket god, så nu får du fan ge dig. Nej, ska jag. För hipp hurra, för det kommer bubbibjörnarna. Och vi får följa med. Väldigt, väldigt bra. Släpp ut han, det räcker. Pang, pang, pang. Hipp hurra, för här kommer bubbibjörnarna. Studsar fram igenom sagorna. Och vi får följa med. Släpp ut av det rätt. Mysigt, mysigt. Jag ska gå nu. Är du klar? Aj! Nej, jag kan inte gå på tuttarna, det gör ont. Fan. Släpp ut den. Det räcker. Nej, okej. Så du vet inte vad jag menar när jag säger den där grejen. Så... Slipp ut han, det räcker. Tydligen. Nej, jag... Okej. När jag kollar på människor som en har lagt så här shoutouts på. Nej men. Har du kvar den? Nej, jag måste sova nu för att alltså mitt huvud. Ja, det spränger något så in i helvete. Så att jag har så jävla ont i huvudet. Vad fan är mina glasögon? Släpp ut dem, det räcker. Jag vet inte ens vad jag har mina glasögon. Ja, men vi ses imorgon.